This is what you need. Skal alle eplene, legg de i kaldt vann, sånn at de ikke blir brune. Ha en gryte klar. Oppi den skal du ha eplejus. Her skal du piske fløte. Med litt sukker oppi. Når du har skrelt deg, skal det kappes opp i sånne biter. Kjødmannen skal ut. Hele det skal ut. Det er noe som jeg ikke vil ha med i eplemosen. Legg det her imens, til du har skalt alle eplene. Jeg har vært og plukket de mest syrlige eplene, som setter mer smak. De mest røde eplene. For jeg har funnet at de er best oppi eplemosen. Og da skal du ha egentlig tre epler til 2 dl eplejus. Men jeg har alt 4 epler. Så jeg liker... Jeg liker eplemosen når den har litt biter og ikke er sånn rennende grøt. Du kan også legge litt sitron opp i det med vannet, fordi at da holder du litt bedre på eplene og setter god smak. Jeg har ikke sitroner nå, for det jeg glemte jeg. Men det går like fint uten. Siste eple. Oppi sammen med eplejusen. Da skal jeg ha 3 teskjeer med vaniljesukker. De fleste bruker egentlig brunt sukker, men ja, det hadde ikke jeg nå, så da bare bruker jeg vanlig sukker.
ska detta koka. Allt lite sånt. Nu lika ha lite grann kanel upp i. Jag tänkte att jag ska prova det nu. Inte så mycket, men lite lätt. Bara för smakstå sättning. Sätt låg på och bara koka. Då börjar vi på crunchen. Jag har gjort det väldigt enkelt. Då har vi havrekex och biscuit. Havrekex. Det som är grejt med denna, för denna är ju sprö. Så den tränger du inte att ha i pannan. Men detta ska knusas. Och ha brukat som crunch. Jag vill ha äcklig mosen och bli också fjärgar här. Sorry. Så då är det att börja på krämen. Sätta den till sidan så låt köra. Ja, då piskar jag i alla fall 3 dl med flotta. Man kan ta 5 cm cirka. Och den ska piskas extremt stiva. Oops. Så har jag den bästa påsen som jag brukar till spritpåsar, för dessa är så tjocka. Det får du köpt i sån 2-pack. Så det är knallkanon. Så då klipper du rätt och slett
utifra äppelmosen och på chokladen, men den går fint att ha inte så allt för chokigt upp. Men när jag såg på skolan idag så var det så stora klumpar att den kom sin ganska till hjörna, så du vill ju ja, du må egentligen bara se an äppelmosen på chokladen, om du har stora bitar, små bitar, ingen bitar. För är det ingen bitar så må du ännu tunnare typ. Då väntar vi egentligen bara till äppelmosen har köttna. Så är vi klart att börja. Bara få bruka något någon så tar lite extra. Thank you.
Dann mit Crunch. Det vi kan gjøre om resten, at vi kan pynte litt. Sånn, da de ferdige og klar for servering. Dette den enkleste og beste desserten jeg noen gang har lagt og smakt. Den eksepsjonelle. Så dette enkelt. Hele prosessen tar 20 minutter. Lykke til!